Verodor, na te anta, I köden då, men man är isad, att de tar den nästan. Vedete, no, padam pe caloc, e nu dos cizan giù pazisa. Pezdes. Ja, men det nu je pön då, just gas ka te pezdes, mar do men des galap do. Nu gas ka te. Det är ni på den då där. Alltså det är en fukt just je pön. Osta! ما ساكت مردم يتيز أريد مردم يتيز يا